Häromveckan var det urpremiär för en av Ulf Lundells första pjäser. Backstage heter den och det var på Teater Moment i Gubbängen utanför Stockholm. Och när jag läste på teaterns hemsida, Lars, innan premiären om vad det skulle handla om, så blev jag lite tveksam. Jag har här precis vad det står. Det står att i en loge möter artisten och den hängivne beundraren en svunnen flickvän och konfronteras med sitt förflutna. Nej, nu tar vi om det här, för jag läste fel. I en låg möter artisten den hängivne beundraren en svunnen flickvän och konfronteras med sitt förflutna, sitt artistskap, och konsekvenserna blir fatala för alla. Jag tänker att det låter ganska kanske manligt och vuxen pubertalt, om man kan uttrycka sig så. Hur tycker du att Moment har, vad de lyckas göra av den här pjäsen? Det här är ju en mycket manlig pjäs, kan man säga, men det finns ju ett offer, och eller finns ju flera offer, kan man säga. Men det tydligaste i uppsättningen är då den före detta flickvännen, som blir ordentligt skadad av en beundrare, en fan som bryter sig in och skapar en gisslansituation. Man kan säga att det är en sån här Sartre, stängda dörrar, alltså tre människor inlåsta, och hur ska det lösas? Och blir det tröttsamt att det är återigen en kvinna som har fått här? Jag trodde faktiskt att det kanske kunde bli den här artisten som skulle kunna... Ja, jo, han är ju naturligtvis ett offer för den här beundraren, som kräver då att han inte ska förändras, att han ska hela tiden spela sina bästa låtar om och om igen, och ha samma kläder och inte ändra frisyr och inte göra någonting. Så att det är en bild, kan man säga, utav ett konstnärskap där en stor kommersiell grupp människor kräver att allting ska vara exakt likadant om och om igen, år efter år. Och återigen, hur tycker du att Moment har lyckats med pjäsen och sätta upp den? Alltså, det är väl en hederlig uppsättning, men det är ju en svår text, tycker jag, därför att den är ganska endimensionell på ett sätt. Som debutverk så är det väl helt acceptabelt, men det är ju inte någon stor dramatik. Nej. Men jag tänkte säga det, för det här är ju en av pjäserna i den här som kommer nu alldeles i dagarna. Ulf Lundells 6 pjäser, som hans debut som dramatiker. Blir du sugen på att se fler föreställningar av Ulf Lundell? Eller jag tror kanske att man inte ska vara en sån följa manus så exakt, kanske. Man kanske skulle kunna frågasätta, eller inte frågasätta, men inte vara en sån devot Lundell-beundrare kanske skulle vara nyttigt. Man kan säkert göra, jag menar, man kan göra teater av precis vad som helst, av telefonkatalogen, och göra något jätteintressant om man, men alltså, som så det går att göra bra teater även om Ulf Lundells pjäser. Jag menar inte vara så negativ, men jag tror att man alltid känner på att ha en viss distans till det man iscensätter. Okej. Okay.